Hejsan, hejsan, varmt välkomna till Svenska utmaningar! Idag blir det en rejäl provsmakning av godisar här. Vad har vi för några? Sjödjur. Ja, två hummergodis. Kläm är musselgodis. Och candy mac and cheese. Det vet väl alla kanske inte vad det är, men man har hört namnet förmodligen. Vad heter det här nu? Ost och... Ja. Jag vet inte. Nej, makaroner. Jag har ingen aning. Jag kanske har provat mac and cheese en gång. Och det, men på godis... Det ska tydligen smaka vad det är också. Så den där ska smaka mussla. Den där ska smaka hummer. Känns inte så där, men självklart jättekul att prova på. Så, och de är har färdats ända från USA. Där kan vi det håller jag med om, för vi beställde dem själva ifrån USA. Så det här är inte köpt ifrån någon svensk internetshop. De har färdats långt. De har färdats väldigt långt. Vilken ska vi börja med då? Jag tycker vi börjar med den här. Ja. Eller, ja, det blir bra. Det blir bra. Då ska vi se här. Hittar ett litet hål. Maska här. Nu ska vi... Det är så här man hänger i julgranen. Och det kanske skulle vara bra att göra där så inte barn äter upp polkagrisarna för snabbt. Om det smakar mussla om då så kommer de inte ta mer än det. Mussla är ju gott, ja. Där... fick ut en hel. Ja, men och hur ska man öppna de här, undrar jag. Det här är intressant. Ibland går det. Ibland har man tur. Men oftast så går de isär. Sönder. Den är sega som bara den. Precis. Ibland så jag går det. Oj! Nu gick det. Ja, jag får göra sådär då. Så, då har jag löst det problemet. Nu har jag något att hålla i. Det blir perfekt. Ja. Men fy, de luktar ju äckel. Luktar surt. Ja, eller det gör det. Det är väldigt surt av honom. Okej. Det är... Fy vad... Smak. Hur smakar? Ja, men för fan... Det smakar som de där små bönorna. Bönor? Det smakar inte bra i alla fall. Nej, vad heter det? Är det någonting jag surnat? Nej, den här vill... Det här är ingen favoritmaträtt. Ja, men fy. Nej, någonting jag surnat. Smakar det ost? Nej. Surost? Ja, i så fall. Ja, men fy vad äcklig, jag kan inte äta det. Ja, de får jag smaska på själv så att du... Det... Jag vet inte ens, men... Nej, det här var ingen höjdor. Mac and cheese kan jag inte säga. Jag vet inte hur det smakar så... Tyvärr, men... Ja, det smakar, det smakar inte godis i alla fall. Väldigt sött var det dock. Men fy vad äcklig. Åhå. Okej, de andra kommer säkert smaka likadant då. Ja, vi tar väl den andra då. Nej, fy vad äckligt. Som sagt, den där kan jag hänga upp i julgran. Det är barnen, de bara, åh, det är polkagrisar. Jag bara, jag vill äta. Jag gör det då. Jag kom på en bra grej, ja. Och så bryter jag om. Ja, smart. Jag vill göra den här då. Ja, någon som är ruttig. Åh, fy vad det där luktar ännu värre. Det luktar skaldjur. Ja, det är... Det luktar lite kräfta nästan. Okej. Okay. Oj. Men fy vad det... Jag vill kräkas på en lukta på det. Fy vad äckligt. Hur har de fått till det? Har ni... Vad heter de där beanbossel? De har ju massa olika smaker så här. Jätteäckliga de flesta. Det här skulle passa väldigt bra in där. Det är så det vänder sig i magen. Ja, men jag... Ja. Usch, jag kom med, Ja, jag klarar inte ens lukten.
Nej. Oh. Jag tror nog. Åh, oh, jag vill inte andas. Oj. Det är jätte... Nej. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Det säger väl allting. Om du tycker det är de... Nej, den... Nu har jag inte ätit så mycket, men jag skulle lätt kunna spy av dem här. Oj. Nej, det... Ja, hur... Beskriv smaken, eller ja. Det smakar dy... Men du, vatten, ja men, havsvatten. Dyga. Jag tar en tugga av den här. Var det bättre? Nej, det där var, nej, usch. Oj. Mm. Det är mycket bättre, det var i alla fall sött det andra. Det... Smakar surt, men det är ändå... Ja, men då får vi satt, jag hoppas det här är bättre. Nu försvann det där. Ja. Jag bara precis har den här. Spara den här till nästa då. Ja, nu kör vi. Fy, snacka om att det höll smaken. Det, musla, ja, nu är jag inte sån fan, jag har inte ätit så jättemycket musla, men garanterat att det var ett musselsmak. Usch! Det var jätteäckligt. Ja, det är så det tåras i ögonen nu. Så, betyg på det, 0. Nej, fy fan. Det är inte ofta jag inte kan äta upp en godis. Men jag tror till och med beanbossel går att äta upp. Men det där var som. Ja, då ska vi antagligen gissa att det här smakar samma. Ja, kolla. Åh, oh, vad fina de här. Titta, små gulliga förpackningar. Mm. Luktar ingenting. Inte utanpå. Då öppnar vi den där då. Och man blir typ såhär, skadigt. Här ska vi se. Nu. Oh, en hård karamell. Luktar lite kan få, sött. Kan du få upp den? Jaha, får jag ta. Ja, det luktar nog inte äckligt i alla fall. Nej, luktar inte äckligt. Okej, okay, jag blir nervös. Fy, vad fel! Smakar skaldjur? Ja. Nej. Åh, fy fan! Usch. Men det, det smakar skaldjur, men... äckliga. Ja. Äckliga skaldjur. Först var det lite crab stick stuk på det. När det var som, ja men det här kan funka. Eller det här kan jag ändå tugga på. Och sen var det skämd, kan man säga, skaldjur. Du är duktig. Ja, men du har inte tuggat. Nej, tugga på den för att se. Nej. Och det vänder, alltså det vänder sig i magen. Mm. Men känns såhär. Det vänder sig i magen. Vill du tugga på så här? Usch, jag vill kräkas. Usch. Fy vad äckligt. Nej, men jag vill ju inte. Det tog bort smaken ifrån. Fy vad det vänder sig i magen. Alltså, ja. Där... skulle jag haft något i magen, då skulle jag lätt kunna kräkas. Nej, men usch. Det luk... Nej, men det luktar ju sur. Nej. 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 Mm. Sådär. Oj, vad jag vill bjuda på de här. Jag vet inte till vem, men. Det här vill man att alla ska prova på, för det är så vedervärdigt. Det går inte att beskriva. De där kunde jag i alla fall äta. Där man, bortser man från lukten på dem, så bara de bra sötma på dem. De funkar bra. Det här var det värsta av det värsta. Det här slår beanbossen med hästlängder. Och den där var
inte långt ifrån alltså, heller. Alltså, jag har problem, det kan jag säga. Det håller fortfarande på typ... Andas genom näsan. Jag tar det riktigt så här. Nej, kroppen... Nej, nej. Åh, vilket smaktest. Vi var lite så här fundersamma på om vi skulle bara ta den här eller om vi skulle lägga till allting. Usch. Ja, men alltså man har det här kräk... Ja. Usch. Så... Mm. Kräkningar. Det gjorde du. Ja, så, Men det var bra att vi provade allihop, för jag är inte ledsen att vi sparar dem i alla fall. Det var äckligt. Usch, jag är typ... Nej, det är det. Ja. Är ni intresserade av att prova på såna här själva? Kan jag inte skicka till er, för det räcker inte. Men gå in på... vad hette den? 18... Usch. Vad hette den där hemsidan? Vatt19. Vatt19, just det. Vill ni testa det här kräkgodiset, så ja. Vatt19 på någon amerikansk sida som säljer väldigt mycket såna här roliga blandade drycker och allt möjligt. Mm. Där har ni gå in och kolla lite. Det finns väldigt mycket smått och gott. Kan inte rekommendera dem smakmässigt. Nej, men vill ni äta eller prova på något annorlunda, absolut gör det. För det här är något ni aldrig kommer prova på eller komma i närheten av. Usch, nej. Det här underlättar faktiskt för att få bort smaken. Ja, fast nej. Alltså det... Ja. Usch, men, nej. Mm. Jag är glad att det är gjort nu i alla fall. Usch, jag trodde inte det var så illa, men det var värre än jag kunde tänkt mig. Mycket värre. Alltså det är som att kroppen bara, usch, bort. Ja. Nej. Ja. Usch. Hoppas ni gillar den här videon. Det var jättekul att prova på. Nej. Inte gott, men intressant som vanligt. Vi syns det nästa gång. Tack för att ni tittat. Usch. Hej då. Hej då. Ska jag prova att tugga på? Jag håller på, alltså det är typ såhär. Ja. Usch. Jag säger så, alltså det framkallar. Ta en tugga på det här. Den luktar illa, men det kommer ta bort smaken eller vad? Oj. Stackar. Så. Jag fick såhär somna, men inte. Nej, förstå så. Sluta skratta. Sluta, jag blir typ usch. Jag skrattar inte dig, jag skrattar åt situationen. Ja, det var den kvällen. Det är tur att du inte har ätit någon stor middag då. Ja, alltså det kom ju, det kom ju inte upp något, men fy. Nej. Torrhulka, det är ju inte bra. Nej, det är länge, ja. Ja, då var du nog bakfull sist. Jag trodde väl aldrig att godis skulle framkalla så att sluta skratta. Nej, det var... Usch, nej, ja. Nej, nu... Ja, tack och hej. Ja, men... Sluta. Usch, vi får slänga det här. Det luktar. Du svänger det här, för det här är, jag måste få bort den här lukten. Men fy. Ska jag stänga av? Ja, stäng av eländet.